Hei tid, så det atter her vi har nødvendig parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som tek seg av å takke opp og redigere. Ronny Petersson, som tek seg av tusen med vil jeg gjøre. Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og jeg Færre, en som over, en affær, jeg spiller Paul hva ligger hånden av Gjersta i det. Ja, jeg har också sendt om et her som stender 15. kapitlet i Johannes evangelium. Han börjar kapitlet vi har tagit om att det är ett sanna vinträg. Och färgmoin vujkasmävren. Så tar han vujar om att det är vinträg och han säger i fjärde verset att vær ju mer och så vær ju tick. Och så grönen kan inte bli avväxt. Jag ser självare, men bäst har ju verande av vinträgen. Så kunde titta helt inte. Åttan tid vara verande och i mer. Och så kommer han ner till det versen här, vers 15, att jag kallar det inte längre tjänare. Då tjänaren vet inte vad Herren så gör. När tycker när vi kallar viner. Då allt det som är av första färgmöjnen har vi kungjort tikkon. Och tid har vi inte uttalt med när jag har uttalt tikkon. Och jag har sett tikkon till att tid skulle färga ut och bli avväxt. Och avväxt tycker jag ska vara vi. Så färgen kan göra tikkon allt sånt i byan om. Och i navnet möjn. Jag har också nätt om att det här blir avväxt. Och det är så ofta vi inte med vad det blir av. Hvordan er det i løyven og ikke mer til jeg bare god til avvokst? Etla tjokkene. Og så det så avverst at jeg nevner det som stender i 4 Korintbrev kapittel 3, ja. Her kommer han inn og nekker det samme. Da han sier til at det här är träta tar det mittlen alltså mittlen lärsvänarna och tar en säger Paulsam över och en annan säger Paulsam över och han spyr om tar inte människa. Och så för han var vet och säger att planta Apollos vattnar men Gud ska växt. Först att han plantar eller att han vattnar till näk. Men Gud som gör växt. Han plantar och han vattnar. Åt till skall kvar få sin egen lön efter sin egen arbete. Tog vet det sannverka men Guds. Tid det äkolände Guds, byggning och Guds. Och så helt han fram vid att vad som till. Och 4 kapitlet börjar han vid att säga att vi är husaltare över löntamalen Guds. Hans uttrycken är här till. Det var något som kom i atro i hovamun. Mhm. Det säger så det han är. Ja. Alltså det här är öjl avvärst så tack att det här först här från Johannes 15. Ta han säger att det här att tid har inte utvalt med. Ja. Nej, jag har utvalt tikkon och jag har sett tikkon till det att tisla för utbör avväxt. Og det jo akkurat det øvete av tog som religionen da. Og det var sikna i uttog at han faktisk teker avbyrdene av okkara heron og iver av seg sjølva. Og det eneste han så sier vi okkon at vi skal være ui hånden. Det bare ui hånden at det avvoksteren kommer fram. Ja. Det är akkurat det och så är det här. Detta människa det ju jag kunna. Vi vill gärna ha det passen och Øystein og okkara, atlaner okkara, fyrrøyking og alt det der. Ja. Men det tidsjes mer som han alla tøyne inn i at høy, at fyrrøyka med til at bli avvokst. Og ångan til hoksa neka.
om den part som ligger så gode, eller Kristus är att göra, men också om Kristus. Så var det och rätt om steg och rättar tog och så framvägs så som han vill. No? Ja. Det så akkurat det, og jeg har jo flere for nevnt at det her, om man ser livskraften, eller det her livsmotoren, som et nødja livet som Jesus ja. Og jeg husker faktisk, det kom til meg nå, jeg har faktisk beint framan, men kort henda veien, i kapitlet framan undan, her i fyrstan. Og her sier han her at jeg kan lese her fra vers 15, jeg elsker tid med, så halte på mine, og jeg skal bia feiren, og han skal djeva tikkun annan talsmann av vera tjatikkun atlar over, andre sannleggen som heimer ikke kan få, til han ser han ikke, og kjenner han ikke, men tid kjenner han til han vera tjatikkun og skal vera uitikkun. Jeg skal ikke leta tikkun feirleiser etter, det var dette verset som kom til mun, jeg kommer til tikkara. Og dette her for mer ønsken ivig om at nå tåser han om og han fullgjørsverste, færen atter til himmels, setste vi høyre søy hasetes, og fra færen hever finne andan som lover og hever utheltan, og kommet på tammatan atter til tikkara. Altså til å si til okkona. Altså det han sjølver som lever sitt liv i okkon. Og det det som han så fortsetter i 15. kapitlet. At det det eneste som tydning. Ja, det nettopp alt her oppfattanden som han må gjøre åkene av hvordan alt fire heldte seg. For i god han kan gjøre som han vil. Og han kunne gjøre som menneske. Og han kunne være føtter inn i enden høym og åkene lykker. Og han kunde gjøre vel, og alt det, han prekket igjen. Og han kunde enda gjøre seg selv i degen for åkken. Og han kunde enda brøte degen svelte og gjøre et lunsjes djevelsens veie. Og så kunde han øsne fære til feire natter og teka vi tog. Og du fått la seg det her, og det stender øsne at vi setter oss der sammen vi nå. Så her så nek som inne i myntene, og så sender han tar bare to som å be feiren senda, og at jeg skal senda. Så at det jo grunn til en personer, og i øtlandesen som vi nå tar som og i åkkene. Ja. Han ser meg godt og feirer. Ja. Men ofta halde jeg så vi som vaksen hvis vi synger for bøtten og vi bøtten og Jesus kom inn kom inn mot hjertet av Jesus og til han var sikna bøn altså og han var sikna verleidja at han verlig flyter inn og gjørst okra vi heila i andan og her vi altså leder sutt liv veksa ui okkona ut fra okkona og det avvokstren. Ja. At det hans hoksan, det hans lov og alt som har hånden til og Jakob. Ja. Og så fer han virka vitt og kara vikam. Det akkurat det. Det en veldig tanke hoksa seg til at Jesus han som hever likamlig erfaren til himmels, men ikke hava et aktivt likam her i hjørnet. Og til okkara. Til okkara likam som han ikke er limer og synon veldig likam som i hjørnet, ja. Men det ikke så løye tog at som det ofte vent atter til Adam og Eva. Det underfulla skapande versk av mann og kvinner. Og som så armen kom og där och det sent av och det fotlo och det brot och samfälla så ett vi herran som det hade haft och nu var åt efter så god jag gör och det var det jag för att det är mycket att göra det till skapningar som inte konto attor frastast och i tog människan och tog nu var
godtan som rådde ut i människan och inte människan själv då. Akkurat, ja. Ja. Och hade det han som ligger till grund för i ödlon och i liv i åkare. Ja. Ja. Det är. Och här som du läser här, vär ju med. Ja. Og han sier eisne vera tid ui mer og vera årmoin utikon ta bi om hva de så vilja og de slå få til. Ui tog vera ferie med dyr med at tid ber han nekvan avvokst og vera lærersveinar moiner. Ja. Og Ja. Alltså sälja det här och i versen någon tar han säger att det kan ha vi kalla viner. Och titta ut och titta så ut med ja. Så färgen kan geva tyckom allt som tid be han om. Alltså när det ända något i versen då. Ja. Alltså ända mal vi har för fra vara tjänare och till att vara George Levin som Kristus säger själv tycker jag vi kallar viner. Det är allt det som jag finns från färgen moin har vi kunnat stickon. Och så är det ända malet ja. Att det skulle få allt det som det be färger. Be han om att vilja moin. Alltså nu är det vi fullkomligt inne i honom. Och han sa att han vill lov i åkara. Och jag vet inte vad jag heter blev så levande. Fyra med en vik och 2 veckor så igen. Och det konstaterar att effekt tvär uppgifter av vi tvär kvinnor. Och det låter mig in att tror jag det alltså kvart det är tutning här. Alltså men det är så för också som attor som det som inspirerar mig från ungdom jag och bästa mantam sa hon ut efter att lov vi. Det var det här att jag bära fram lika med till Herren antaliga gosterska nockare. Det säger Paulus här och i Rombraun kapitel 12. Och Jakob han för igång vid det som att han har skrivit en hela kapitel så säger han att Røyn och lojtades gosterska för god till färgen under detta. Jag vitja och här nämner han färglös och inte trångt och det halta sig utlåk genom höjmen. Alltså jag vitja människor och inte trångt och halta sig utlåk genom höjmen. Till Røyn och lojtades gosterskan. Och här säger Jesus där vittar att det är långt Røyne vid åren som är avtalat till det. Och i det samma kapitlen. Till är det långt Røyne vid åren som är avtalat. Så till en Røyne och lojtades gosterskan. ja. Och men vi har alltid teachers där vi är ekvaliga till människan tos Paulus som har varit till hur säger han säger drin till svars för det som vi tryck va. Hur säger han säger det? En kvar som Ja. för drev det till svars för vännerna som inte kan ner. Och mer text nettopp att hette verisera ja det för gott att att göra också för men du erst och i versen så är det så gott att du helt bara att det kan man inte göra upp rockska fyra. Nej, det är så sväska då och vi bara var det som för någon så är det en kvinna som brottliger så blev hon så väldigt sjuk. Och så ligger hon här och man kommer till henne. Och så hin som lunch över sjuk. Och vi tack för stroj äntligen kanske. Jag finns jag veta nu är han sjukande som var men nu är det så vajk. Att du måste vi må färra äckliga väl om det och inte när kan stöta tid och så. Det är så uppgåvan när löven hon har att det var vi så emisk människa att göra. Och det är mitt och i ödlomströjnen. Att hesa kvinnor, att hesa människorna, alla stannar litja och vad är det jag huxar om alltså som människor. Jag vet bara att jag tar som är här visa. Här är huxanen om han som har skapat oss. Akkurat. Och att då är det bara versen gör det för jag.
Men så många är löjve så länge runde att det och kanske inte så fär om hur så dyra fast är att vara akkurat som det är. Nettopp. Akkurat som det är i hesson tillstånd. Ja. Så nu är det där halt ivigna herran och i Ötland det vita. Jag så var inte som lacknande gera att det ska lyckas då. Men han var ju att det växt alltså. Tog att det här och han lägger det då. Att guld gav växt alltså. Ja. Så Det akkurat det. Och det alltså det hast ju i alla skaparversionerna. ja. Att allt det som lever ta växer då. Alltså jag åkte ju och tog som att hormonen och väldigt löjve och så plastika. Ja. Och vi har ju där har vi så flotta plastikplantor. Vi såg inte mona om det är levande eller inte. Men tar så kommer helt tatt på så finner det om det är äkta eller inte äkta. Men månen är så att det som är av plastik och som inte har löjve i sig. Det kan sucha det samme ut i alla tutcher. Men det som lever, det lever og blir avväxt och så dör och så kommer att det avväxt så hur som det naturliga. Ja. Och vi dessa tyna så vidare och nu tar vi hitcha framåt och var någon och långt nu är imest färja spyra och sprätta och så kommer kulti och kava. Men tar kulti och kava borstratter så sprätter det åter då. Så det lever då. Det var en standard mynd att få in i mynden då. Från nu alltså. Eller in i verkligheten. Ja. Det så där är vi löjve. Vi kan nog halta att nu är det kommit till det sista som är och nu är Jesus sjukor och så framväges. Men så knappt nu sprätter åter. Ja. Och till kontrast. Alltså vad gör han nu? Och så kommer brottet underfotlas då avväxter komma som jag inte har nämnt i allt det där var och jag vet kanske jag har nämnt det här så var det någon kvinna som ringde till mig innan det och säger att hon arbetar med en kvinna och pappan är så sjuk och han för att döda hon var inte som han är frälst och så spyr han att det är hur så långt hon har inte drivit svänta tanken att få ankrarna komma och visa och hon sätter sig för det själv och så ringer hon in och så spyr han nettopp den samma spårning ganska slängt han så nämner hon tojorna jag säger så att det kommer till Österlöta färda och så får det bara men och på henne kall och här först så att näken väntarna som ofta ser sig galdande andra kvart är det den person som är sjukor som borde komma eller är det kanske en annan parrörande som jag har som för någon men kattlig är lika äkta så det här är fler i den vintern ja och det säger man alltid till att det är större tuttning och löven är inte så falsk någon som är runt om och det här är inte nyhetsfärd alltså det är flera år så igen och nek var så igen jag tror att och så säger bara vi igen är färdig på tuttkall och det är helt vanligt inte löje men det var det grund och istället så utanför utorna chatten det var så stått ut att och så har vi några bönebilderna och så körde vi det här jag körde här små bove och hon kommer ut och hade in i roten så be och hon hade en trutja smalrätter som spalt här och nu kommer han inte där och hänger sig på mammas mamma vad gör det säger hon vad gör jag säger det kan stå svära nu på och så körde jag oss det och så fer detta fram ja säger jag för mig själv och ofta tar jag tankarna som Rambra tossar om där stäfesta och välja kvar annan alltså. Det tar stäfest men så alla som kommer i och så är det en evig om nu heter är verkligt att lyssna ja. Och så säger bara så att nu går det om en lunchgrupp och som oftast
ta i till slug vi skifter så. Ja, så det flyr för just det att det som är vara är ute här och på när vi kommer ur bilen och nå ska för att gänga moin vi för jag löjta. Så det är bara en kvinna. Ja, med Paul. Är to här och så kommer två damer mot dem här och så ser vi henne till tann och tann med och tann och tann kvinnan och så ja, men hette konan så att säga. Ja. Det var just att det här att det hade märseliga oj toj att du føler att det är inte människoverk. Akkurat. Så det är livande. Ja. Och det är vi människor som lever, men är det ganska för vi har färre det igen. Och det akkurat den mynten tog konstigt här, det är så vackert. Helt understandant, alltså. Det är löjv i vipprätt, alla vi. Ja. Og hei ikke vært her, så heit han nok ikke vært så døyra bare som det er. Det er alt gjør det døyra bare, altså. Og jeg kom så der la jeg med, så jeg kom inn til en av mannen, og jeg så ikke det at han er rettelig sjukker, og man sitter oppratter, og så sier det vi han til som har en gammel å si. At dette er ikke først for dette er hent, og nevnte jeg også fra Bibelen, og nå er jeg her, tog jeg at jeg sender av mennesker, men hvor er lagt av disse mennesker, det må være den god som skapte det og med. Og så, jeg vet spår om han, og så knappt jeg følger til at nå skal det via, og så er det slått nå, altså. Og jeg kom i atter. Og jeg kjørte til å øsne, altså. Hvordan kunne jeg vite det? Alt det her, at det er arbeidet jo ut der, ja. Og jeg kom så etter dagen etter, et eller annet dagen etter, og nå svever han, og konen er ansomalt ved noen, og ser meg som hun stod, og hun sier om en ørekjøn, et eller annet kjøn, at det var sammen ved Tøymon i Danmark. De sitter her, sier hun, under skolen, her i rekten, og hun vil så gjerne at du kommer at ta seg ved mannen som ser. Jeg sier, ja, men han tog en svever, så jeg kan godt fære. Det var en hår som gikk ut her, og så fører jeg til deg. Så at vi den hadde løtt sammen og på sammen. Og kom inn at nå står han fått. Jeg følte. Og så sier jeg bare, vet jeg, at nå fører jeg bia, og jeg var ikke han vaknar, tar og jeg fører jeg bia. Og så plötsligt så deg kvist, altså, og beina så hukte jeg bare ned og han vinn i bæ. Og beina slett han egen opp og blunka til mun. Og til blunke sier mer til. Ja, nå var alt det leis. Som ikke er det. Akkurat. Ja. Ja. Det er bare avvokst, altså. Ja. Og til at det her som Jesus forklaret ham her, hatt det her eier det ikke ut i konsjolven, Nei. men ui mer. Ui mer, ja, akkurat, ja. Så kommer han livskraften fram som skal til. Og tog sier han, bare for jeg stafest at tid er langt og røyner vi årene jeg har talet til det. Det vil si at jeg er selv året som er røynt og er kommet bygg på i tikkum. Så nu är det tid sände på i stämot. Hvis vi bara inte tackar Paulus så att man grindbrev, ja. Så, och ända som det var god i amen till vi också. Och vi säger är det satt vi god. Ja. Alltså. Det är alltså det är oj ötlen här är det kvilla. Ja, kvilla, ja. Ja, det är en troar kvilla ute i. Kampen jocken är det tar ju vi strujas vi och själva. Men och i honom är bara kvilla och friare. Ja, det kvilla. Ja. Jesus säger det så väl i Johannes 11 och han säger tack så och mot att tickon och vers 8 är. Och där jag med tog ju respekt för och mjukare hjärta. Ja, så skulle det finnas salen till kvilla. Alltså där jag med rastiv är ju det kan låta så det är inte något konstigt att det är äkta.
Och det är inte åk mot att det kan lära mer. Det tog åk mot det gagligt och blir moj nedlöst. Alltså, det är gagligt och lätt. Ja. Men vanliga år alltså, som vi väl brukar ta dagligen prata just. Ja. Ja, det, alltså vi är också så är man ju knutet till han. Ja. Det det ligger ju boa pastor. Ja. Ja, det är rätt hållet. Ja, det är ett åk. Mellan han och mig, ett åk komma. Och jag tyckte att han talar om här, det är att det som säger om talsmären. Ja, det är helant. Det är hela anten. Ja, det är han som fyller allt i öll. Ja. Och ger allt lojt, alltså. Akkurat, ja. Samma antar, så. Ja, samma trick. Vi är så eller imisk. Ja. Och tog bättre eisen, ja. Ja. Men vi blev ett. Och vi som samma anta. Det är samma anta som bor det här, som bor det mer, som bor i Anje, och som bor kanske den allra flesta av dem som lustar etter okkon, og ikke skal være i ødlån som høyre okkon. Det här är det verkliga livet. Det är detta liv som Jesus tåsar om. Och det är kvilla. Det är frier och det är avväxter. Och utan han finns det ingen avväxter. Nej. Da du begynte jo på det her, så kom en mynd framför mig som jeg minnes som Watchman Nee tog fram. Og det var det her om, jeg har slett i behøver ikke forstand på det her vi trøvån, særlig ikke frukttrøvån, vi kjenner ikke til det her i forrige som så lett, ja. Men han tog det her fram, at det her hodet om at stikka et tre. Det forklarer han her var et tre som ber avvøkst, men ikke særlig gående avvøkst. Men hvis du så teker en grein av en tre som ber gående avvøkst, og du ser en skraskor, og i begge ser greinene, og en skraskor nir i stammene av en trenon som skal ta motor, og så setter sammen og binder vever rundt om, så har du stickat till träet. Och jag kan så bara citera ut från det som han skriver här. Att du kunde tydliga suttja månader som tog en jack. Av avvuxen som var under stitchen. Han var den samma gamla. Inte så god i avvuxen. Men han som var omanfyra. Här var lustkraften kommer från det goda tränon in i det här vanliga träet. Och gör det gott. Och det brukte han som mynd på att här och Jesus tåsar om att han vi är i honom och han är i ockorna. Att till hans avvuxet han är i goda träja som vi plantar i ockon och vi plantar i han. Vi är gör till ett och tog bara vid avvuxt. Tog bara vid hans avvuxt. Helt fantastiskt så ja. Färgen är Wingarsmävren. Alltså han är som över lyckas som aperna av ötlån alltså. Ja. Det är akkurat det här och vi har akkurat naturliga sinne hever ofta torsförst vi att ta emot när. Och tror jag att det är inte helt naturligt för oss. Nej, det kan det köra. Och sen tar jag också om Jesu föring och hon var vid baden i Höljantan. Ja. Så han bara tar uttryck. Ja. Och hur så det blev just jag tar andra runt. Nej. Hur så det blev ordna, ha? Men det kan man av sådana kalla sticka hvis du också om hur det gör vi tror jag, ha? Ja. Och så det som vaks härifrån och upp efter. Det var så en helt annan natur än okkar. Ja. Ja, akkurat, ja. Det är akkurat det, men att det är oförklarliga. Vi har ofta att det naturliga är så förklarligt. Men kvar kan förklara lös andra drotten och att hon livande, ja. Vi ska tala om en människa. Kvar kan greina till. Kvar kan förklara och greina till fullnar hoa heiben tja människor. Kvar och vi
kunne være atlastes, altså i send, og i okra hoa heime, ja. Og kunne uttrykke det, bei vi åren, altså tala i år, og skriva i år, og så videre, ja. Hvor kan forklare han der, at han heimer for seg, som bare kan hava så et opphav og i nøgren som nek større enn vid, og det god feir okkara. Han sier her i 17.4 Korinthbrev 2, ja. Han ikke vet hva en menneske bor hos han, andre mennesker som ute er. Så det er vel helt han ikke hva det gode bor hos han, ante gods, og så legger han træt, og han vil åpenbære han. Ja. Så her kommer det inn og etter skjermen, og jeg men kan omtrast i det, så det hovahøymen som er ui med her, altså. Og vi gjerne slipper fra at ta oss om det, tror jeg. Det kan være så godt, og det kan være så oppbyggende, det kan lytte det så høyt. Akkurat som sangen sier, ja, det er langt himmel her, altså, jeg sendte en fyrirgiven her. Så kan det være så køvande og nøyvande tog, et annet vidskift kom i nøy, og du varst ut en egna løyve, at alt etnast ikke. Selv om du atlet det og hukset det, så gjør det ikke. Og det kan godt lettast i det som en marra, altså. Men du varst det at som ja, nu kommer det. Dette her kom i samband vid 4. kapittel og i 4. Korinthbrev, akkurat disse tankene. Ta targer om seg, og i møgnoloyve, ja, 4, ja. At her sier han, jeg skal bare lese en, tror jeg, 4-5 vers, ja. Fra vers 8, så da skulle vit være råkner. Jeg tror alt annet ta som avvokst, og hvordan alt fire helt til seg, og hvordan jeg høskende til at to Paulus er med over, og Daniel er med over, og en annen Anje sa, jeg mener det, du føler at Flotchingen. Ja, flotchingen, ja. Så la skulle vi være råkner som tjenere krysser. Nå sier han tjenere krysser, ikke sant? Og hushaltere i Løndamal gods. Så det tjenesten her hun er så veldig avløyt til jeg gjør den. Hushaltere i Løndamal gods. Det kan så bare være i hele handen. Ja. Det kan bare hele handen være ut her som er det. Ja? Så sier han, annars krevs det av hushalteren at han skulle finnes av å være tryggver. Og det er også med det her, når har vi ikke vilja være tryggver? At alt jeg har funnet av å være tryggver, det tar jeg ikke å si. Men at tråden, som Paulus sier i Filippebrevn, og velmåen at de ånken skal være til skammer. Det er alltid vel. Mhm. Men som alltid så nu i Kristus, vi har noen dervel skal være dørmet like mån. Det kan jeg også si. Det tar jeg si. Men så sier han dette her, finnes tryggver. Og det er nett, og i hæsen han sier, for meg hevet egentlig løyte å si å være dømter av tikk. Etla menneskelig en dømstall. Ja, jeg dømer meg ikke selv helter. Og nu kan så halda til at han fer at dømer seg selv rettvis. Nei, motsatt. Vårt vet det ikke hvem man selv om. Det er ikke for det rettvisgjørt. Nei, tann og dømer mer herren. Dette verset her. Her så trutja reglene. Det her var hjalt mer og gjørt noen alt det som har sagt ser så høytant jo. Og forferdelig ut. Og gjør det enn. Og så sier han, døme til 24 tøyene, og en herren kjemur, han som veier skal løye fram i ljøs til som fjalt i myskrenon, og åpenbære rå hjertene, og ta skal øyne kvar få rauset fra god. Og hetta brøver har vi for tikkere skuld heimførst til Munchals og Apollos, så til av åkken kunne lære hetta, ikke ut om det som skriver stender, for jeg ønsker av tikkene skal blases opp i øynene mot en øre. Og hver gjør det er nekka fram om, ønsker det nekka fram om, altså, en annan. Altså, etter hever være mine løyere stjøttene, kan det godt si,
det mesta av min mandom och alderdom. Det är ordentligt, det som ungdomar och allt det. Det är en lösare i drömmar. Och så börjar det att vara det här som han talar om. Jag kvart är det till, alltså. Och så klarar du det och det som du sätter till och så framvägs och så framvägs. Ja. Det är några tankar här vi kan med alltså några det samma och helt korsian alltså i jar kanske det ästna. Det är tillvärd, det är löven någon. Tillvärd, ja. Ja, att vi är här. Ja. Kvart älta i verkligheten. Kvui är vi där. Det är tankar spårningen vi kan spela också, ja. Och jag måste säga akkurat mer för mig. Åttan Jesus och åttan alltså att det är andas löve som är här. Så vär löve inte värst. Och i sista ända. Inte bara sista ända, men eisne och hela tiden det och dagliga. Men det är att känna hansara nerver. Känna han här vinnarfällskapen vi han som han tar som du börjar i ja. Att känna dessa relationerna som vi ofta omtalar att det är livssamband, det är livssamfälla, ja. Det är större, det är starkare, det är dyrabärare än näka anna samband här, alltså samfälla. Vi människor, ja. Det är inte som kan sätta sig så att du kvar är ta ensamadler. Eller du som lustig. Kvar är ta chattara. Vi mötas och skiljast och hooks för man sanchen som alla Wale synker samman vi bötnon mötas och skiljast är lövi här. Ja? Skiljast och mötas han vånen bära. Men vi är ensamadler. Til tøyer, ofta til lengre tøyer, og som Paul hever eisen lyst til vi eldre folk som ensamhet, og ikke vidtja kanskje. Men ein som alltid tjåk. Og han verlig, altså. Han ikke fjerst fra åken på nærkere som helst måte. Og det var det som han kom fire. Han kom fire å være, ikke bare nærværende, men uibikvande. Og han tar seg til lærersvenner kvui, jo til det teir som slår ut etter vi bådskapen om han. Teir slår planta vujar. Avvøkster hever jo til vissar at han skapar seg sjølvan og i ørene. Og til han tar seg om at han tar seg om en avvøkst. At teir slår ut og ber avvøksta. Og sjå man det ganske eisende vi til vi andas avvøkst, og så vidt det som mennesker, vi spek for frahalt, tål og kærleik og alt det sjå man det. Men eisende til at dette her hans lov ikke spør skal være avmarska til noen helt få, og så kanskje hente stekke opp til ønsken avvøkstrere. Akkurat, nå kommer du akkurat inn at det her. Jeg har sett det så løs at alltså sagt vi att de mjuk lika och i sinna läge som det öra har sagt dansar sinna läge. Att reagera att det samfället så då är det bara som det öra vara myna löve. Så är det motsättningarna nog så skrapper alltså. Så har jag sett upp emot. Och då det kan virka som hattande. Jag känner det varst inte han med över och i tog tillfället någon här eller här och så framvägs. Ja? Man vet hur först han arbetar. Det är inte människor som arbetar detta till, men han arbetar till och godten känns nöjmen arbetar lyckan är kvui. Och i åkon kan vi säga. För jag vill möta åk som är i Kristus är. Lyckan är kvui, mycket naturliga människor som till naturliga människor köra. Men det är bara åt och är inte med. Jag må inte färra och vara hetta och i möte tajmon som ströja vita samma som är. Jag har ånkan rätt till affära utom till här och han ströjs vi med. Men är ju här som säkert någon som du nu har sett ju att ta sig om sig den att hoj som för det han som fördömer han. Kristus är han som dig är det. Jag som var det som risn upp.
och som måste be för oss. Nu är Sven-Jat, ja. Och detta personliga, hvis det inte ennasta ska vara frusk eller moin allt löjve, så må vi av och då gåtäka att det hit kommer. Och liksom röjner om det som äkta är verkligen. Och att vi så, oj, har någon sikra att oj. Det är så ena för jätlar. Han sikrar ju ena för jätlar. Men så också vara det från en gång verset till ett annat. Att han vill inte att löjve. Det är att det är rätt till. Till jag blir avväxt. Ja. Och som att det som man säger här i Filippe Braun 8. Han säger här i Filippe Braun 8 och vers 22 att bäst skulle till liva lovticka som höskande evangeliet Kristus Fyre att om jag nu kommer så tycker att fravärande kan få höjre omtyckon att de standa faster och i einon anta så tid vi ene sal bärja samman för trunne och evangeliet och så att det som man säger og i ångon leta tikkun rea av målstumannen. Det time og mest om undergang, men tikkun frelse, og det fra god. Altså, i ångon leta tikkun rea av målstumannen. Og han og hette han avveksten som Paulus så ahoar i, at han skal høyre hette her omteg, at de standa fast i en anta. Ja. Så tid vi ene sal börja samman för trunne av evangeliet. Så i alla imislägan som jag nämnde i Johanne, ja. Så i hesten är samma anta, så vi ett, och han inser att det är det som ska vara våra fokus, det är våra utgångspunkt, och det är allt våra liv. Och här är det vi samman, och i hesten ena anta Kristus här. Vi blir så øyla sterk ent i sin heim. Og most av mennene som han kallar det her, han sier ikke bare most av mer, men most av mannene, til heim og mest om undergang. Og jeg vet ikke, jeg tykker ikke han mener akkurat vi mennesker som most av menn, men meira, det myrskersens krefter, og det var alt, tog mennesker i ødel, de öll innanför det här radiusen av att vi älskar av gode. Och han häver givet sitt liv för ökna. Han säger också nu i 17 Korintbrev kapitel 2 och vers 8 att det är en fantastisk kapitel att läsa. Vi tar inte bara det här. Han säger, tog ju amen i tyckon att läta kärleken dra mot John. Här är en person som nettopp jag var till troblakar 4 till samkomna. Och han bytte detta kallagan då. Och så säger han, tog var det ösna att skriva i 4 för att veta om till standa rönterna. Om till det lutner i ötlom. Det är nog ofta här och utav bilar. Att det är att vara lojen, att andra var lojen i ötlom. Och så säger han, håll nog i tid 4 var näka 4 vi är vi. Som i ösning om vi har haft näka av 24. Här var 24 till för som Kristus har, för täckaras skuld. Av 24 för som Kristus har, på någon henne, och till 4 hinne skuld, av de tryggvand. Ja. Och så lägger han heter att 4 tid skulle inte vara dåra Satan. Så det som han hever i hova, vi ikke avkunnig vi. Da jeg kom til tro at jeg prædike evangeliet, Kristus og dyrvarmer lett han opp i herren, og hei ångan fri anda min. Så jeg fann ikke tid til å sprave min. Nei, jeg sier dem farvel og ført til Makedonia, men gode være takk som Kristus alltid løyer opp fram til sier. Nå teker han dette vers. Og kvarjon steg dette gåa enga kunnskaper som åpenberes vi okkom. Tog vi det gåa i enge Kristus for god. Altså, dette så sterkt. Og i samband vi en person som så nekver, hadde så nekver med det at han vil spyrkjøva, og så lukket som ser det ut som det brøytest. Og det er fyrkjøve for som gods. Ja. Tog jeg han tar av 4 mynd og kvar vi fyrkjøve, va? Og dette så utrolig avhåverst, altså.
Det uttrycket för jag som Kristus för Kristus skuld och arsom för arsom Kristus. Och sen tar han här och tvåsar och i 3 kapitel, äntligen kapitel om att gå till anterna och att vi som jag angår för andligheten avspeglat ord Guds. Det är ett fantastiskt uttryck. Att vi som vi angår för andligheten avspeglat ord Guds. Vet vi ombröt som om vind från ord till ord som från Herren och i ranten. Så för han i 4 kapitlet och tar vi av hesa tjänast. Men så har det inte med. Vi har sagt att hon läser från en skamlig lögnegott. Och vi tar handfärdigt ork och så ärliga. Vi färdigt fram vid switch. Nej, vi har inte sannlagan öppnat fram till alla vet för jag som gods. Och ber dig tacka mot jag. Och så ända säger han om ta evangelium och är fjall. Ja. Alltså det är otroligt kvart och omverkar i anten vid Paulus utgivelser och hinnom som skriver. Jag får ett fält 9 av det för att jag kunde bli livande just i och som lever ut det. Ja. 9 av det för att kunde vita på livande ut det. Alltså det är öle störst. Ja. Det hade öle störst alltså. Ja. Alltså hade akkurat det här att det som Paulus gör, han skriver, jag vet inte om han huxar nävan så längt som till okkon, men han som färarna skriver, huxar allan vägen i jögnen, alltså hela antarna. Men det som han gör vi att skriva i årene 9, det är att ge okkon lot och i hans hoheime. Och hans hoheime blev ju fullkomliga brötter. Att han blev slid ner av de höga hästarna. och i emjugläga så mötte Herren honom. Och från honom fick jag till evangeliet. Det tycker vi är samfört om det att det som brövene skriver om, bei Paulus och hinner, att det är givet av Herren. Och tog jag inte mån att tog åren och tog så ständer i det som Jesus talar och i evangelien själva. Det är inte måner. Det är det samma ante som Jesus var och alltid har varit, ja. Som han talar ut av, han talar till folket, som han talar till Paulus och till Peter och till imska som skriver brövna, och djeva okkon till, så är det att okkara hoaheimer, okkara hjärstans sinne eisne, kan få lot og just ner. Og dette året et livande sa, et ervet sa, som Peter eisne omtaler som et livande sa, og det er så akkurat det, tog at jeg ser årene her, de utløser nek inn i okkon, som først ønskene okkon som her til stier, altså selv kan gjøre. Men hele anden som løyve, han brukar år til at sette okkon i brand, sette okkon, altså gjøre okkon løyv, og gjøre et her løyve vujere til de som høyre et her året. Det är så, mamma bara säger att det är så genialt. Ja, men Herren, Jesus, han är också ett som du nämnde. Ja. Han säger att jag har inte mig självan och han säger som nöjtsan. För ösen till skulle jag halka i sannlökan. Och jag ber inte bara för Jesus, då nämnde jag det här. För att det som Paulus skriver till nu. Och det så är det att han som kom i samkommer. Och blev godspadna. Och så för tajmen som vi år om torra komma till tryckva med. Alltså be att de allt skulle vara ett som to färdaste mer och ju där att östen de skulle vara ett och i okkon fyra höjren ska tryckva att du sett med. Dorten har vi tog givet mer har vi givet tajmen för att de skulle vara ett som vi är ett. I tajmen tog mer för att de skulle vara fullkomligt lag. Så heimren skal sanna at du har sendt meg, for elska meg som du har elskat deg som du elskar meg. Altså, det er helt, til å si genialt. Ja, altså, hva er det vidt? Oi, yes. Ja. Altså, romast det, oi. Det romast oi, hele andan oi, og til person. Ja. Men det romast ikke oi, okkon, altså, akkurat forstand vil at jeg vet ikke. Nej, tog måtte han rensa sig själv ett plats i okkon för att han kunde ta big i okkon. Ja. Och det är det som han har gjort. Det är det han har gjort, ja. Det är så störst, ja.
Ja, nei, det er veldig størst. Jeg kommer ihåg som ta du läs här och Johan om att det är man fyrirgeva och att det är fyrirgevning för uta. Paulus tar han skriver nog om den samma personen och det förra brevnen att tar han också stränker och tror jag att det är öla längt ut det som är personen just. Han säger att han är värre att det är värre än hedningarna säger han. Och men så för processen igång. Och det kommer sorg i vända mannen att han och det är alltså är helt galet. Men så är det hinner undan om som har hoa ver hör och inte vilja fyrtjeva som du nämnde just ja. Men kvar är det vit att vi inte skulle fyrtjeva. Det är alltså jag också med här i Kolosserbraunerna. Och här säger han här det är ofta omtala om dopen skriver han här men han skriver här att eisen tikkon som var det deg og synden tikkere og omskårende stande tikkere holdt noen gjør han livande vi honom han fyregav okkon öll misbrot okkara og utstrika i skuldarbrave mot i okkon som vi bovo søgnon tjekk okkon og imot. Han tok til bort via negla til akross. Og jeg skal tenke næsta vers her, at han våpna i tikknene og valtene, og gjør det til skammar for egen aldra, ta i han av krossen og viste seg som sier herre iver teimene, og det er skuldabrave. Ikke han stod ved det skuld til god, men tikknene og valtene, som myskelsens valta, gjør det seg dalt av til skuldabraven og dømer okkerne, for det dømte okker at det er sagt det. Men altså, ikke valgt, ikke myskelsens valgt, hever nækka tek ui okker langer, hvor til skuldabraven er tidlig borster. Det gjør det han av krossen henne. Alt det som Jack okker måter, til ordna eller fiksa i Jesus, for jeg sier, bruker et moderne år, gjør det av krossen henne. Og tog, altså, ungen hever nækka krev oppa meg. Etla Paul, etla Anje, etla nækran av okkon og verlegganon. Og ta vi vidt hava gjør skreift, så eier vi sjølvan til å få til å på plass atter til det klart, det kan genge til fellesskapet mittel okkon. Men Herren hever, eina fer for atler, så hever han tidje, så hever han utstrika skulderbrev som ganger mot okkon. Og til ut fra tøy, han innskje Paulus at det skal liva så et lov vujar, ja. Og det er den her fyrirgjøringen. Det er fantastisk, og det er, ja, jeg spyrir bare hver vid som ikke vilja fyrirgjøva. Ta vi er sjálve fyrirgjøven sånn ekva. Og det er her og fra eisne fyrirgjøven, ikke kører du sørst atter i brøven, og så tenker til dømes Efesos 4 kapittel, her som han endar til han kapitlet nere, så sier han her at han sier at alle baskleidje, alt ilsene, all vreie, alle gengur, all håan være lengt fra tikkun, somleis alle ønskaber, være ut hans det gå kvart vi anna. Miskun så til fyrirgjeva kvart øron, kvosse? Jo, ein så god hever fyrirgivet tikkun og i Kristus. Altså, det er bare så størst at ja, det er en så. ja, en så, ja. Ja, men så likevel så trykk vi så løyt av lever at balansen og i øtlån verer røysene lagt der hinna vektene for jeg via, altså for jeg fått av vi rett. Gustav mener du? Ja, det er som versle vi er nere at du kan komma och säga ett eller annat som du inte varst om att du har sagt in i ångstans. Och så var det att tidrocknat här och du var ångat till att vita näka vad det var du säger. Du inte vilja att det är ett eller annat som det tjekativer. Och så för hette gång då du märker att en dejlig vinner satt här. Han är fjärror och du prövar att narska stånd nattor och nej.
det blir stil. Men du upplever att alla hinner är gått. Ja, det är bara käsen. Och jag hade själv att det är en märkeliga gå fyrirgeving og gode som gjør at du blir vi arbeidsvis ned. Ikke til at du føler bare godt i personer som ikke vil fyrirgeva. Nærkast som du slett ikke varst du har sagt. Eller hva det var, eller nærkast var ikke vite det. Og det er en merkelig situasjon av livet, ja. Og vi vet alt som er foreldre og er bøtten at Imes bøtten er og jeg ble så gripen av hans øyne. Jeg halte det bare en sånn i familien, og skjøren er vi med. Altså, helt fantastiske gøver med. Og så vet vi, så året da vi hentet personen om hentet drøngen, altså hvordan fitter han er, og hvordan falsikner han er. Og nå det vi den personen som har haft dette her utstandene mot meg, jeg kjenner. Og jeg merker at det gjør det. Og åtta nækka. Så jeg får vite fra samme person at han virer tjenestene som er omøttet. Men vær så skuffet av at jeg skulle ha sagt dette her. Men omkvann og kvæt, vi var ikke slett. Nei. Skjønner? Ja. Så det akkurat for meg som har gått. Han brukar hetta til å få til å være som han atlar nettopp overfyrir sånn personen som kanskje hava slukt å dreas vi som te. Og hvor arbeid god såleis? Man skal være at du i øyne for å nå det er innviklet som man kommer ut og over først. Du var ikke først ut til inn, ja? Jeg husker om at det året her som han sier, kasta breit ut av vattnet. Ja. Du første atter så lengt to i gang. Ja. Og det kanskje jeg snakker i samband med at det er omstøver og forhold vi mennesker som vi ikke får gjørs vi, ja. Nei. Men god arbeidere. Ja. Og god virkere. Ja. Det er så vel sikkert til at han sier til han sa ut om morgenen. Og lett hånden av kvile at jeg løyre kvalt. Du varst ikke hva for å lukkast. Hette eller hitt, eller var i parsta for å gå. Altså han snakker ikke om til at det mislukkast. Eller at det ble verandre fløkt. Eller at det ånga løsnever. Men han inne i løsnene. Ja. Man er ikke god alltid inne i løsnene. Jo, det er han alltid, ja. Men jeg husker om at det her året, nå sier jeg bare, om helt denne personen som fikk det her på en eller annen måte skreft, det var omgang til Atlantia til at Nei. Hei du vidt han ikke, så hei du slett sagt, altså. Nei, jeg var slett ikke. Et annet, det kan være så øyelig omtallet vi tog, hvordan vi reagerer og så, ja. Men eisnet han personen, eisnet til året at alle baskleidje, vi lengt fra det. Vi tannsteg og først vi anna, miskunsom, så til 4 og hverst øron. En så god til 4 tikkene i Kristus. Hette det som vi ødel har finnet, at livet og livet av, egentlig eisen, ja. Og det er en var sikna støv, altså. Ja. Og altså 4 djøvingen, 4 som man skal bli til en sort hodtak som vi bare høyre, men 4 djøving syndene, etla syndene 4 djøving, så størst, det er så stor en tøtning, til at Jesus verilig kom og offret seg selv. Gav sitt likam som det fullkomne offre, 4 synder okkara og 4 synder Alzheimer's. Til det eneste grunderleie God kan ta målrockene på. Og det er egentlig det samme grunderleie han gjør okkur til å ta mål for en øren vi. Akkurat. Vi er tannsteg gav først vi anna, miskunsom så tid 4 djeva først øren, eins og God hever 4 djevetikken og i Kristus. Det er, ja.
Och nästan till han som läser i Hebreerbrevet 9 vers 14. Och han tar midna fram i 13 så satt som blå bocka och tarva och öskarna och kvijo. Vi har varit slätten i öron i halkat till utvarstes rögnlöka. Så säger han, hvordan mänga mör skall ta inte blå Kristus här. Han säger han som i ävigen anta bär fram sig självan. Lojta läsan för gode. Rönsa samvisk och tyckare från dig om verskon. Till att hänen och livande god. Alltså det är helt otroligt. Nu nämnde du om att ha plåser som han lever och i lov i åkara. Och han tog sig här om rönsan, ikke vet? Alltså det är ganska helt otroligt för att han säger här över 40 Kristus får inte in i halvdom som gör det var vid hånden och bäst vid vers 40 ja, bäst var mynta vid och sanna. Nej, han får in i själva himmelen för nu jag står framför jag som Guds åkande bäst. Och inte helt för att han skulle offra sig själva mänkaferer. Och han så hövspressen år efter år för in i halvdom och vid främmande och blå. Så måtte han ha blivit ofta för att han var grundaver. Men nu är han vid enda tojarna och åpenbara vår öjna för allar till att ta bort synderna vid offres öjna. Alltså att det är alltså konsekvent alltså. Mhm. Det är inte talan om kvärt och kosta fyrhjärts och så framvis. Det är just då. Och allt det tycker vi. Och allt det tycker vi alltså. Och här kan någon möta upp och säga hov. Du varst här, att jag sen gör det här. Ja, men du varst också det att det som du görst och akar han. Och allt det här som vi läser om. Hvordan man själv ger sig säkert och att akar honor. Ja. Det har vi inte tås om, men jag har följt det ofta vid mig själv att det snöjter sig in att akar honor. Mm. Hvordan farligt det är att jag vet det för tog. Du kan så lägga det allra bästa verset och i den egna livet som Herren vill göra. Och på att han var. Vi själva är att färra och göra det. Ja. Det är akkurat ja. Men det är kanske en användning om att man färra lyckas som en sorg framan undan avvären om nu passar nu på att du inte och lägger näka liv och köra människorna. Ja, han väljer också en ösning och det gör han verkligen. Det har vi upplevt flera för nu. Ja. Han sa det inte. Han sa det emot mig själv. Ja, akkurat. Men de har väl till att säga det. Tog jag att så är färdig här att sitta med. Alltså. I allt vitt är rätteliga. Så säger han till bara intryck och allt det är en god färger. Allt är rätt. Ja. Och vidare rätt. Ja. Ja. Skal du be en bønn sammen med Jokken Paul? Ja. Jag hade så här vi sitter här nu ut vid en tryma och du var skvatt i hjärtan och bor till du självor. Och jag att det är värt du som finns så tankarna fram i det. Och ena till säkring för alla människor, Herre. Och Herre, jag ber dig innan om det. Du får så kunna vita nå in i människorna. Utan vi låta till alla. Det vit som till alla, Herre, så vita vit. Att det är helt avmarska och avvarskan. Men du talar lov. Du är han som ger avväxt. Och du är han som stiger kraftigt dig som höjligaste är vid här. Och det må vi bara säga vittigt att vi vill vara. Jag tar in i stora rök och nöje. Och tacka där för dessa lötna samman. Och lägga alla krakar och allt det som här är. Och i som värst tar in i hand att du siktar dig. Och så allt det som Daniel har nämnt som tackar emot det, Herre. Att du färdiggörs tritt versk. Og gjørst han torra til sikning for deg sjálve, og for deg som høyrer deg, eller suttja deg, eller livet sammen vid tøymon. Da ber vi deg om, og i navnet Jesus, amen. Amen. Så var hesen parten av hjertemål kommet enda,
Og vi får takka for okkom for hesfer. Og vi Anja Hansen som tek seg av opptøket og redigera, og Ronny Petersson som tek seg av å få ljøy så godt som gjør litt, og så det Paul Fere og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og la meg en for legge til at pastor av Gjerstamal som har vært, der å finne av YouTube og Iktus, og Iktus Sjønvarsp, og om du så leiter av Gjerstamal, så skulle du funnet til ham. Hesen parsten kommer eisen her, og hesen parsten kommer eisen her og senter av Tjei, Kristelig Kringvarsp. Så en for, tusen takk for hesfer.